Tjena, jag har lite tal här, förberett några ord här. Kära kamrater, vi har samlats här idag för att fira en bal. Det är en vecka kvar tills vi tar studenten. Vi har nu gått tillsammans i 36 månader. Och vi har haft mycket toppar och dalar. Men nu säger jag tack och hej då. Fan, det blev det jävla bra. Know where the other. Sluta vara sitta och trycka bilder. God morgon hörni. Klockan är typ 6:30. Jag har nyss hoppat ut i duschen. Idag så börjar ju typ min studentvecka. Vi ska ha balkväll. Ja, imorgon så fortsätter så ända till nästa fredag den 5 juni då jag tar studenten. Men idag, nu innan, så 7:00 då ska jag ses hos Thea. Hon tar studenten idag. Så vi ska fira henne. Det ska bli jättehärligt. Så det ska bli liksom en liten champagnefrukost. Eller, alltså jag har varit så övertaggad på den här dagen. För det känns som att jag själv ska ta studenten idag. Ja, jag hinner inte prata så jättemycket nu. Men ni får... Häng med mig till te nu så ska jag ha lite champagnefrukost. Nu börjar studentveckan hörni. Have a nice weekend Limpan. Skål. Skål för jag och studenterna. Skål. Den är jättegod. Det är ju äkta champagne. Åh oh, man. Den är god ju. Säkerhetens skull. Säng. Ja, och sen vi försöker stoppa säng. Oj, oj, oj. Ja, jag skål! Skål! Jag ska dricka, okej! Oj, TB. Ja, Lukas, lamm, kanel, hörni. Nu tar jag med händerna. Var det osäkra för osäkra? Vänta, jag sveper först. Men jag får nej, nej, det ska du inte göra. Type of girl för att du vet, ingen vet vem som kommer bli Lambo. Hon är då färsking. Men snälla, är du så paggad? Skål! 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 Det är gratis sommarklass i snart ett år! Åh, jag lättar! Skål! Nu ska jag fucking springa ut 9:30. Jag älskar dig. Så kul du springer ut med glädje. Jag ska göra det. Det är fucking mentorship. Jag blir typ emotional. Hej
Hej då. Vi ses. Tack för idag. Ja, puss puss. Så där, nu har jag kommit hem ifrån Theas champagnefrukost. Det var jättetrevligt, så roligt. Och nu ska jag faktiskt titta på hennes utspring live här. Det är 190 stycken. Oh my god. Oh my god. 2 1. Så där, nu har jag bytt om. Jag ska nu träffa Hanna, för vi ska lämna faktiskt pengarna till balen. Jag har haft hand om, eller jag har varit förvaltare till de här pengarna till balen. Eftersom att vi har gjort egen balen, alltså klassvis, så fick det bli så helt enkelt. Så här är min outfit for today. Eller for now. Så här ligger alla pengar till balen. Får man visa pengar i videos? Jag tror det gick på typ så här 400 kronor per person. Så nu ska jag ta ut de sista 400 kronorna och sen ska jag lämna det till stället där vi ska vara. Så Hanna kommer inte upp mig. För jag kan inte köra, för jag har ju druckit lite. Nu ringer de mig. Oh, it's Linnea Wound Live. Ja, madame Bovin. Vad sa chefen? Har du fått sparken? There's the bitches. Sådär, då har jag duschat ännu en gång. Och nu har jag gjort så att jag inte har gjort någonting mer, utan jag bara lagt det ner. Så får det torka och sprida till curls. Och nu så ska jag till Vilma. Så Rundlöv ska med. Och sen så är det ju balen klockan 17. Jag ska ta med mig laddar. Alltid bra att ha. Sen tar jag med mig lite alkohol så man kan hålla upp. Så man kan hålla igång under dagen. Så, see you. Damn boy, look at the camera. Yeah. Oj. Här är min stylist. Eller jag är det stylist. Ja, Linus, alltså det här gör det fan bra. Jag ska göra så här. Nej. Fattar. Nej, eller så jag vill med det här. Nej, men det här är skitbra. Nej, men jag vill med det här. Nej, men det här är skitbra. Nej, men jag vill med det här. Kanske ska jag börja lite längre upp. Nej. Ja, okej, jag ska göra det. Ja. Det här är väldigt... Oh damn. Oh damn boy. Let's pop that bitch. Känner vi oss redo för det här? Ja, det tror jag. Syns vi i dimman eller? Vart är ni? Vart lade glasen? Tog du bara ut ditt glas? Då får du vänta med att poppa det där. Alltså vad fan. Oj, alltså den här är ju helt vippen. Taggad på kvällen? Får du ens dricka alkohol? Ja, men undantag i särskilt. Oj, okej! Okay. Okej, okay, Tiger King. Ja, ja, ja. Skål. Svin. Vilka sitter? Jag har tjocka mina. Jag har tjocka. Vem ska hoppa in i backseat? Jag känner att det är lite tight. Agnes får hoppa in i backseat. Kortast. Men Sofie, kan inte du också sitta här? Så det är två. Hon ska ju sitta backseat. Ni är redo? Så. Oj, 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 ballad. Alltså jag är ju bakis nu liksom. Nu jävlar blir det film i sig såhär. Vill du gaming? Ekonomi! Hej Linus! Hej.
liten hälsning kanske. Vi älskar dig Linus. Vi kommer sakna dig. Ja, jättemycket. Det är som att han ska flytta ifrån. Han ska dö. Jag ska... Jättetacksam att ha dig som vän. Ja, lite galen. Jävligt spårad men kul som fan. Du får titta själv. Vad tycker du om gårdagen eller dagen? Ska vi filma lite outfit? Ja. Vi måste filma folk så det. Aj. Skor från USA. En klänning från Lulus. Väska, DKN, örhängen, glitter, armband, mamma, det var lite för hög. Wow. Okej, jävla pingla. Okej, du då Linus? Nej, jag har dem redan syr. Okej, du skitsamma. Du då? Klänning från Babbro, men det är inte deras, det är mamma. Wow, vilka väska från... armband från Lillian Bro. Nej, det är inte det, det är Ica. Nej. Bro. Kolla allihopa, det här är från Ica. Det är så sjukt. Ja, fast där för Lilla Rose. Väska från Moretti, något italienskt märke. Fick hon av de bästa Sanna. Skor från, fan, de syns inte så det är lugnt. Din sko. Din, oh, din sko. Ja. Och ett glas. Din sko eller skopunkten. Ja, oh, okay. Skopunkten. Här är Vilmas outfitta. Agnes outfitta. Sofis outfitta. Visa ditt hår. Uff. I'm a bitch, I'm a boss, I'm a bitch. Linus, är blå? Den här är från Care of Carl, Tiger of Sweden. Tiger King! Vart är din ifrån då, Charlie? Den är från Frankrike. Nej, vilka jävla rich boys har i plats. Linus, ner i. Va? Och sen vänder ni på oss. Ni vänder på oss så. Nej, men är redo? Vänder på den så. Sen så drar ni framför och så drar ni ner. Nej, men alltså. Munnen drar ni bort tummen. Det klunkar hela. När du bort, när har framför munnen drar ni bort tummen, okej? Okay? Ett, två. Nej, men jag kommer spilla på min klänning. Linus stoppar i den här flaskhals. Jag fattar inte grejen. Jag har ju tumme, tack. Nej, men jag har ju inte en större tumme. Då drar du över munnen så. Nej, men jag kan inte vända på den för det bara rinner. Lite in i min sida. Tjena vloggen, tjena, tjena vloggen. Tjena, här är vi Fille också. Och Limpa. Ser jag mig själv? Skål! Idag är, vad är det för dag idag? Det är ingen val idag, för det är balens födelsedag. Kärsa vloggen. Och jävlar vad man måste vara rutinerad för att göra det här. Fan vad kul att just du kollar på den här videon. Du spelar ju faktiskt in. Idag ska vi snacka om mycket saker. Här, här tar folk bilder. Ser ni? Ser ni vad fina de är eller? Man får inte öl i här. Det här är alkoholfri, jag lovar. Hallå barnen hemma, drick inte alkohol, det är farligt. Nej, det vill också vara med, jag vill också vara med. Men nu vill jag också vara med. Jag får väl stå här och ta bilden bara. Spring då, spring då! Ingen som vill sitta med mig, nej okej. Och där har vi bilden. Det här är skitrummet. Trevligt, trevligt. Alla här på balen. Snart ska vi gå in och äta. Jossan, hur känns det? Det känns jävligt bra. Här är fotoshoot på The Gary. Here they all. I don't know where the other. Sluta vara sitta och trycka bilder. Skål! Här är din, det är din Peroni. Peroni. Hörrni, ska vi skåla innan vi smakar eller? Oj, vad gott det här var. Var gott? Skål. Oh, oj. Därför ska man inte ha rött. Mitt fel. Det var väldigt hårt. Mm, det var very good. Det här är matis. Nej, jag delar en rom. Vilka bestick man tar. Mm, gott. Så här ser det ut. Gafflarna är exakt lika stora. Man börjar ut ytterst. Ytterst så. Ja. Börja kalaset. Hej allesammans, är ni redo? Hej allesammans, höja armen och sedan tömmer vi glaset. Skål! Tiger King. Oj oj oj. Oj oj oj. Oj oj oj, vad tycker du? Åh, fint det går. Åh, ah, Fridegård, säger åh, ah, Fridegård. Åh, ah, Fridegård, säger åh, ah, Fridegård. Älskar fingrar. Martin är här, lilla motherfucker. En skål till. En skål till. Okej. Alltså, mitt uppe i en tugga. Skål. Skål. Ja, häll upp lite vin innan. Skål. Nu ska de här killarna hålla framför henne. Desire. Mamma, mamacita.
Och jävel Nico. Vi är på väg tillbaka kaka. Och nu är det efterrätt. Wow, mums. Och nu var Kasper klar och nu tar Gustav över. Vad fan tog vi? Vad tog vi? Jag vet inte hur många shots vi har tagit, men det här är väl en till sång. Vi är lite bättre för vi har skrivit vår egna sång. Eko 17, vi är bäst. Vi är de som festar mest. Incesten och om vi gör. För vi älskar incest. Så duktiga. Nu har efterrätten kommit. Vad tycker du om det, Sofie? Efterrätten. Jag tycker att det här är bättre för knäga. Oj, oj, oj. Jag tycker vinet är bättre. Matilda känner lite skillnad på mig. Pass alla. Oj, nu ska jag vara skål. Känner ni? Har alla bamser någonting? Ja, jag är så himla emot så jag kommer inte ut på ögonen. Vi har varit så himla kul och varm. Ups and downs. Men det har varit jävligt kul. Älskar er alla. Jag älskar er också. Det ska bli så jävla tråkigt och fan. Jag ska fråga mig och åka. Och jag kör lite på. Jag kör lite på. Linus, det var jättefint tal verkligen. Och alltså jag är så vacker. Du börjar gråta nu, jag har nästan gråta. Ja, jag vet, och jag är inte ens. Tycker ni om Linus tal? Alltså, han är alltså, det kändes i hjärtat. Vänta, man ser oss.
Det är jag och Jossan, still going strong. Eller nej, då, fast vi, nej. Vi är fan fäskingar som går hem nu. Nej, det är många som har gått hem innan oss. Klockan är kvart i... Den är ändå två. Ja, den är snart två ändå. Jag kände så här, nej men nu börjar bli lite trött. Och så fick vi erbjudande om att få skjuts halvvägs hem. Och så kunde vi gå resten. Vi bara, men vi kör. Ja, alltså, vi för kör. Det är skönt att komma hem. Men Jossan, vi säger väl tack för att du tittade på den här vloggen. Så hörs vi... Vänta. Men vänta, vi gör så här. Tack för att du tittar på den här vloggen, så hörs vi i nästa. Hej då! Och då, det börjar ju närma sig studenten nu. Ja, nu är det en vecka. Skål! Hej då! Ska du gå barfota? Ja, men det är så ont.